Rickard mötte oss med trafik, men också av någon form av väderförvarning. Ja, det började smattra i telefonen när vi körde in. Liksom det saudiska civilförsvaret hade saker att säga. Och då blir man ju lite skakig när man först konstaterar att det bara är skrivet på arabiska innan man hunnit översätta sms:et. Men det de då ville varna för, det var ju extremvädret som var i antågande. Och det var ju uppmaningar om att verkligen liksom ta hand om sig och hålla sig i säkerhet. Och ja, med Guds hjälp skulle vi trots allt ändå klara det här tillsammans. Och visst, vi hörde lite åska. Tidigare idag såg vi några blixtar. Tänkte, är det liksom den stora ökenstormen som driver in? Men vad har vi fått? 4-5 minuters regn. Ja, det är ju ingenting när man kommer från Sverige. 14 droppar kanske jag träffar mig. Och jag känner att det finns gott hopp om att vi ska klara det här tillsammans enligt då civilförsvarets instruktioner. Nu ska vi se på en match här inne som vi har pratat om och sett fram emot. Ja, men verkligen. Alltså, nu är det ju dags då för den saudiska klassikon. Nationen väntar, så som ligaföreningen uttryckte det på sina socialmediala kanaler för bara några timmar sedan. Nu är det alltså Al-Hilal mot Al-Ittihad. Och det är inte bara de två största klubbarna i Saudiarabien som står mot varandra. Det är de två största städerna. För det är väldigt tydligt så att Al-Hilal härifrån stan, ja, men de representerar huvudstaden, makten, pengarna. Och Al-Ittihad från Jeddah får, ifall vi ska generalisera det lite grann, representera folket, massorna, historien, traditionen. Det är kungens klubb mot folkets klubb, ifall vi ska ta smeknamnen och dra dem hela vägen. Och vi känner ju igen den typen av rivalitet från egentligen alla världens fotbollsnationer. Det blir ofta så när det är en huvudstad mot en andra stad. Men här blir det kanske ännu lite starkare just med tanke på hur oerhört mycket som har hänt i Saudiarabien. Ja, men till att börja med de senaste 90 åren. För, liksom för 90 år sedan då hade ju redan den engelska fotbollen fått sin form. Den engelska demografin hade fått sin form. Men Saudiarabien existerade ju inte som nation för ett knappt sekel sedan. Sen hände allt det vi redan har berört flera gånger. De hittade olja, de fick till sin stadsbildning och många små beduinsamhällen växte upp och blev riktigt stora städer. Ingen mer så då än Riyadh, som absolut var en stad även förr, men som nu är det stora maktcentret. Och det kan man ju tycka att ja, men 100, 90, 80 år, hur mycket är egentligen det i en historisk backspegel? Ja, folket från Jeddah skulle säga att det är ju ingenting, för de har ju haft sin hamnstadsstatus i årtusenden. De är ju porten till den muslimska världens allra heligaste städer, till Mekka och Medina. Och de ser sig som någon typ av förvaltare av en massa olika typer av värdefulla arv. Till exempel då fotbollen, liksom Al-Ittihad. Den klubben grundades innan Saudiarabien ens existerade i sin nuvarande form. Så visst, då kanske man har rätt att göra anspråk på någon typ av historiskt överläge. Och därutöver är det väl lite som vi också kan uppfatta det från många europeiska städer. Att visst, den där liksom historien finns, men hur mycket är den värd idag egentligen? Finns det kvar någon substans eller är det bara liksom gamla sägner som blir självgenererande för att folk upprepar dem? I hög utsträckning är det väl så. Jag tror att ifall du tittar på supportrarna så är det inte så att det bara är blåblod som kommer hit och tittar på Al-Hilal. Och det är inte bara proletariatet som stöttar Al-Ittihad. Men det finns fortfarande kvar någonting i balansen mellan städerna och för den delen i maktordningen mellan klubbarna. Al-Ittihad, alltså det är den stora klubben ifall vi ser till support. De har 60 000 på mest varenda match och de har verkligen massorna i ryggen. Al-Hilal, ja, jag tror väl ikväll så spelar man på en arena som tar typ 25 000. Och ibland kan de flytta det till nationalarenan när det verkligen är liksom asiatisk Champions League-final. Men de har inte lika många fans. De har inte lika långvariga traditioner. Men de har resurserna i kraft av att vara konungens klubb från huvudstaden.
Så ja, pengar mot passion ifall vi ska vulgarisera det hela lite grann. Det håller inte hela vägen, men det ger ändå en föraning om vilka visst. Spelreglerna är och kanske också någonstans vart våra sympatier ligger. Mm. Drog ändå på mig en blå tröja för vi ska sitta på blå sektion, men det är ju många gulsvarta tigeränder i omlopp här. Jag var inte säker på hur det skulle bli. Liksom, är det mycket borta fans på en sån här match? Är det inga alls? Men hittills är det ju inte hälften hälften, men det är en gulsvart tröja på fyra bland de blå i alla fall. Och du ska få lägga till en ny arena bland samlingen? Jajamensan, aldrig varit här tidigare. Aldrig sett någon av de här klubbarna live. Och det här är ju en match som jag verkligen har velat uppleva. Liksom långt före Cristiano Ronaldo, långt före de verkligen började pumpa in oljepengar i sin fotboll. Redan ja, men i slutet av 1900-talet, vid millennieskiftet, då var det verkligen tydligt att den här rivaliteten bara växte och växte. Och de hade sin egen autentiska läktarkultur, allt inte liksom bara inhyrt och liksom oljefinansierat och plastigt, utan det här är två riktiga liksom klubbar med genuina supporterskador och förhoppningsvis en fin matchupplevelse också. Se fram emot det. Vi måste ju gå runt här lite innan vi går in. Absolut, ska alltid vibba och få en känsla för vad som gäller, men sen ska vi ta våra platser, för idag tror jag inte bara att vi kan sitta vart som helst, utan idag får vi nog följa aviserad biljettordning och ja, sätta sig där vi ska sitta helt enkelt. Och det känns som att folk är redan här ju. Folk är redan här och det ska väl inte heller vara några sådana där problem med ja, men kan vi sitta tillsammans, är det segregerat? För som någon av våra fixare uttryckte söken, no no, this is a normal stadium. Vi kan gå vart vi vill i termer av att det inte är någon segregation. Men det ska ju vara fullt, så det är inte bara att liksom plocka på sig en plats. Så funkar det inte. Det blir spännande. Ja, det ska bli. Det ska bli verkligen. Kul. Biljetterna framme? Jajamensan, plåtarna framme. Och då är det alltså då första matchen där jag får gå in tillsammans med killarna? Så vitt jag förstår. Alltså igår var det ju så att du kunde sitta vart du ville, men du hade ju ändå lite separat entré. Ja. Men vi ser väl helt enkelt. Vi testar. Ja, vi följer med den här killen, han kan forcera. Over there. Ja, det gick sådär. Ja, det blev familjeentrén idag igen. Ja. Får se ifall det fortsätter på det sättet, ja. Eller vad som gäller. Vi testar. Ja, han tycker jag vikt för mycket. Du måste avkoda den. Okej, thank you. Thank you, shukran. Då blir det familjesektorn. Ja, vi får se. Alltså, det kan ju vara att det bara är entrén. Det är nog bara när man går in. Det kan vara så. Ja, thank you. Ja, genom är vi i alla fall. Genom är vi i alla fall, det start. Det kanske är lika bra att se om vi kan sitta, vilka platser vi kan sitta på. Ja, vi får sondera så att man har en bild av vad som gäller helt enkelt. Ja, för det känns ju som att spelreglerna är ju... Ja, de är flytande. Ja, det får man säga faktiskt. Det man får höra inte nödvändigtvis det som visar sig gälla. Idag trodde vi att det skulle vara helt fritt och vi får se. Igår trodde vi att det skulle vara svårt, men då var det helt fritt. Ja, men vi följer upp. Ja. Vad känner du på arenan utifrån när du närmar dig? Men de är ju som en Mellanöstern-arena brukar vara. Det är ju liksom lite öststat i miniatyr. Med löpabanor och liksom hela den grejen. En koloss. Ja, jag kör. Thank you. Thank you. Anywhere, thank you. Ja, men det här blir kanon. Can we sit up there? Vi går bara upp. Ja, då var det här med platserna igen. Aha. Ja, det är ju tydligen så att du inte är välkommen på riktigt hela arenan. Nej. Det är ju klacksektioner ditåt. Där vill vi vara, där var vi, där blev vi inte kvar. Det är någonstans som att första matchen var så här okej, och sen andra matchen så manövrerade vi. Och sen idag tänkte jag, men nu kommer jag få sitta var jag vill. Men det är någonstans som att min toleransnivån sjunker liksom, för när jag blir placerad på platser där jag inte vill vara. Ja, det har jag väldigt lätt att förstå, för det är ju någonting med just den där känslan av att
här ser jag ju att det finns plats. Och här får ju alla andra vara. Och här är det kul. Men här får inte jag vara. Och liksom en fotbollsbiljett är ju ingen stor sak. Man vidgar den så känslan klart till samhällelig nivå. Så är det ju någonting som vi är glada att vi inte behöver hantera på hemmaplan. Kan inte ens föreställa mig det. Men nu är vi här i alla fall. Nu sitter vi där vi får sitta. Jajamän. Och vi ska se en fotbollsmatch där förutsättningarna är spännande. Alltså vet du vad det är? Säg. Det är maktskiftsläge. Ja. För om vi nu ska tycka att Al Hilal i blått är våra killar, så är det ju de som har haft greppet om pokalerna under ganska lång tid. Är det 5 av de 6 senaste ligorna de har vunnit? Under den tiden har de varit i 4 asiatiska Champions League-finaler, vunnit 2 av dem. Så det är inte bara Saudiarabiens mest framgångsrika klubb, det är Asiens mest framgångsrika klubb i modern tid. Al-Ittihad, ja, de har ju då som sagt kanske inte de moderna framgångarna att verkligen skrävla med. Men eftersom att vi någonstans känner mer med dem, så kan vi säga då att ja, men våra killar, de definieras inte enbart av bucklar. Men med det sagt så tycker de att det vore lite kul med någon buckla. Och nu har det gått ganska många år sedan de plockade hem ligan sist. Det var 2009, och blev det 14 år sedan. Ja, det är sjukt. Så liksom törsten är stor och bortasektionen är ju... Alltså det organiserade supportet är större för bortalaget än för hemmalaget. Det kan vi konstatera redan nu. Och förutsättningarna är ju goda. De kommer inte säkra det matematiskt ikväll, men de kan säkra det i praktiken. Al Hilal är ju faktiskt redan avhängda. De har haft en dränerande säsong där de gick till asiatiska Champions League-finalen men förlorade. Där de gick till final i VM för klubblag och liksom pressade Real Madrid men förlorade. De slagade upp det hela med att vinna saudiska cupen i förlängning så sent som förra veckan. Men där fick man lite intryck av att de checkade ut och kände sig klara. Coachen åkte hem till Argentina. Tack för mig, hej. Så åkte han, och till sommar ska de växla ut väldigt många av spelarna från den här framgångseran. Och kanske kommer Leo Messi in istället. Vi får väl se. De har ekonomi för det. Men där då känns det att Al Hilal är lite klara, så leder ju Al-Ittihad-ligan med 5 poäng. Och det är inte för Al-Hilal, det är för Al-Nassr, alltså Ronaldos gäng. Och de spelar också parallellt med den här matchen. Så i teorin så kan Al-Ittihad vara 8 poäng före imorgon. I praktiken riskerar det att bli 2 poäng ifall de faller här och Ronaldo gör något stort uppe i nordvästra Saudiarabien. Så liksom delikat läge, men Al-Ittihad borde klara det. De är liksom på gränsen, på tröskeln till den där framgången de har törstat efter så mycket. Det är bara det sista klivet, för vinner de ikväll, då har spelschemat ganska beskedligt sen, då klarar de det. Så allt borde tala för dem, men det är ju mycket som krävs för att ta det sista klivet när en efterlängtad trofé ska hem. I fjol, exakt samma situation, ledde med 5, 6, 7, 8 poäng i det här skedet av säsongen. Förlorade hemma mot Al Hilal, tappade ligan. Ja. Under en period hade de, tror jag, 16 poängs ledning, men kunde inte hålla i den. Så det börjar ju vara en känsla av att ja, de är inga vinnare. De klarar inte av att ta det sista steget, och misslyckas de i år igen, ja, då vet jag fan vart det tar vägen. Jag förstår att det är svårt liksom att jämföra, men hur mycket bättre fotboll kommer vi se då om vi jämför med matchen vi såg igår i Al-Nassr? Jag har goda förhoppningar om att vi kommer se väldigt mycket bättre fotboll. Alltså man brukar säga lite till mans att Al Hilal som klubb och som lag, ja, men det är något annat än resten av Saudiarabien, något annat än resten av Mellanöstern, något annat än egentligen hela Asien. Mm. De hade kunnat hävda sig även i en europeisk kontext. Och som sagt, när de spelade klubblags-VM senast, de slog Wydad från Casablanca som vi såg i Marocko. De slog Flamengo från Rio, alltså brasilianska tungviktarna, och pressade någonstans Real Madrid. Så de är liksom bra även i en europeisk kontext. Kan de vill. Ja, nu är de lite på nedgång och det är möjligt att de inte riktigt kommer ut till sitt max. Men de har varit Asiens stora. Al-Ittihad har inte riktigt varit på den nivån, men de har ändå kunnat vara där och nafsa. Och nu ska de då ta den stora tuggan, tigrarna, och så ska de idissla sin gamla ärkerival och se fram emot buckellyft.
Nu får det bli matchstart. Ja då, den närmar sig, den närmar sig. Och så ska vissa av oss fundera på hur det kanske ska omgrupperas med tiden och sådär. Ja, för det kommer ju vara tryggt där. Ja, ja, framförallt så är det ju borta kurvan jag suger på egentligen. Men det vet jag inte hur görbart det är. Jag tror att ni kan jassa på rätt bra. Ja, det får väl utforskas. Det får utforskas. Ja. Nu tar vi det här. Thank you.
också så att vi har kanske en halv upplevelse var. Hur var din första halvlek? Jo tack, den var väldigt trevlig. Det var en stark upplevelse. Och det är klart att jag inser också att så värst många ridderlighetspoäng plockar man ju inte. När man känner att, ja, är det nu så att vi är instängda på familjesektionen, då får du sitta kvar där själv. För jag har ändå tillträde till andra domäner. Och det där med att verkligen liksom hålla ihop till sista sekund, tar vi någon annan gång. Inte när det är stor match i fotboll, du vet hur det är. Jag vet jag att du hade gjort likadant. Ja, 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 absolut. Men det var ju också lite intressant, för vi trodde att ja, men det är bara en fråga om att kvinnor inte får komma in på den där sektionen. Det var ju också så att man var tvungen att vara blåklädd för att få komma dit. Och det var ju långt eftersom att jag svassade runt med min Caroline Segertröja, som de ändå accepterade som Hilal-vänlig. Men vår goda kamrat Pontus Orre, fotografen, han fick ju gå och tjacka en Al-Hilal-tröja för att bli insläppt. Men väl med en sån på sig, då var det grönt och då var det kul. För dels kom vi då in på den saftiga Al-Hilal-sektionen, men den låg ju också intill borta följet. Och jag har ju seglat lite under falsk flagg här under första halvlek, för man står där och säger jalla Al-Hilal, absolut, det hör ju till. Men jag har hela tiden känt att det är Ittihad som är mina killar. Och det är de som vill det här mest, det var i alla fall känslan från början. Och när de liksom tände upp sitt pyro och allting inför matchen, såg du hur liksom spelarna gick ut till dem. De radade ju upp sig som inför en nationalsång, men ut mot kurvan likt samurajer. Nej. Ja, ja, liksom här är vi är redo att göra det här för er, nu kör vi tillsammans. Nej. Och det var ju på ett sätt så lite militaristiskt, ja, nästan. Men det var ändå liksom kraft i signalen. Och sen går de ut och så gör de 2-0 på en kvart 20 minuter någonting och verkligen susar mot ligatiteln. Så långt min grej. Hur var det när jag lämnade kvar dig då? Ja, jag fick ju se den här pyrotekniken på håll. Men framförallt så var jag ju under tifot. Ja, men det var vi båda. Det glädjer mig att du fick det också. Ja, det fick jag. Det var ju det första tifot, täckte väl hela långsidan mer eller mindre? Ja, absolut, det skulle jag säga. Jag var lite rädd för hur länge jag skulle vara kvar där. Men då åkte jag tillbaka. Jo, min upplevelse var ju först att jag såklart, som vi pratade om innan, blev frustrerad och besviken liksom. Som när någon säger till en att du får inte vara här. Och sen landar man ju det, för att man, det är inte den största chocken eftersom att vi har varit med om det tidigare. Men sen någonstans med halvleken så kom det ju alltså familjer och kvinnor som satt sig runt mig, som satt tätt vid mig. Men du fick ett nytt crew. Verkligen. Du hade liksom nya kompisar. Och kände liksom en gemenskap och det är svårt att säga glädje, för som sagt, det är ju liksom en fotbollsbiljett. Men det kändes som att de hejar starkt, det är liksom inte så att de håller igen på något sätt. Och det blev ändå en halvlek som jag ju verkligen kommer minnas, även ifall inte jag stod bredvid pyrot. Nej, men det var inte den grejen som det var på första matchen i Dammam, där familjesektionen bara var helt ödslig. Absolut inte. Den här var väl den också full. Och det var också stämning, liksom inte lika testosteronig stämning. Och det kanske inte behöver vara negativt. Men det är i alla fall som du säger, det är en upplevelse. Även om det kanske inte var en upplevelse vi hade valt allra främst. Men jag blev visad hur jag skulle slå i stolarna. Ja, liksom. Absolut, ja, ja, ja. Jag bondade också med nya kompisar. Kan jag tänka mig? Försöka liksom förklara vad det egentligen är att sjunga på arabiska. Det är inte så stor skillnad mot europeiska läktarsånger. Framåt blåa killarna, liksom. Ja. Nu kör vi, jalla jalla, mot Freseger, mot framgång. Så vad fan, man plockar upp det man kan, men ja, vi får väl resonera lite grann hur vi ska göra nu i andra halvlek. Det är ju stora grejer på gång. Det är mer eller mindre en ligatitel som står på spel. Alltså att de varade in den där bollen i slutet. Ja, fast alltså, det var den där, det var inlägget. Precis, som såg ut att inte korsa linjen. Ja. Exakt. Mm. Måste jag ha tagit 3 minuter från det. Den liksom, det var ju en helt annan spelsekvens. Minst. Och sen bara, ja men förresten nu. Det var, nu har vi kollat. Det var inte ringande klockan direkt. Utan, så 2-1. 2-1, helt förändrade förutsättningar. För 2-0 kändes ganska klart. Ja. 2-1, det kan ju vad som helst hända. Ja, ja. Titeln, maktskiftet, står på spel. Ja. Det ska bli spännande för 45 minuter. Tack för grå, tack för. Get down, get down, oh, oh.
bollen här. سعود يا كلب يا ده Matchen slutade alltså allt till trots 2-2. Det är där vi landar till slut, men vi har ganska mycket att ta sig igenom för att komma till den punkten. För alltså hela den här resan är ju någonstans gjord för att det finns så mycket att försöka samla in och sortera och begripa och i någon mån värdera. Och hade det bara varit så att allt med Saudiarabien och saudisk fotboll var nattsvart, värdelöst, förkastligt, uselt på alla sätt, då hade det inte funnits någon vits med att vara här. Poängen är ju just att världen, människor, fotbollen är inte svart och inte vit. Den kan slutta åt det ena eller andra hållet på gråskalan, men det kommer alltid finnas olika dimensioner att förhålla sig till. Och den här matchen, den här andra halvleken, ja, men den är precis allt det i ett väldigt vagt koncentrat. Det är en sammanfattning som egentligen inte är en sammanfattning för att den är så spretig. Men det här var ju en jättefin fotbollsupplevelse. Det var ju en riktig match. Två traditionella klubbar, mycket på spel och sportsligt hänseende. Bra tryck på läktarna, dramatik in i det allra sista, titeln som står på spel. Och allt det, ja, men det är ju på pluskontot. Sen har vi det andra. Vi får inte gå som vi vill. Du får bara sitta på en sektion. Det finns en massa problematik kring hur klubbarna är finansierade. Vad står de egentligen för? Vad kommer hända framöver? Vad innebär det när fotbollen är så här fängslande? Jo, det är ju någonstans att sportvett lyckas. För då tänker man på något annat och då pratar man om något annat. Och så är det ju dessutom till sist så att matchen, kanske titeln, avgörs på två väldigt fördröjda och försenade VAR-beslut.
Al-Ittihad från Jedda, ja, de kom hit och så gjorde de 2-0 direkt för att städa av det. Men sen är den där situationen i första vi redan har gått igenom, då det går liksom 3 minuter från mållinjesekvens till att de kollar VAR-kameror och konstaterar att ja, den var nog inne ändå, ja, det blir mål. Uh-huh. För här, de har ju VAR, men de har ju tydligen inte den här klockan. Nej, det har de fan inte alltså. Och sen är det en andra halvlek som verkligen dallrar och vibrerar av spänning, för det är ju titt som ska tillbaks till Jedda efter alla dessa år, och de blir ju mer och mer passiva, de försjunker läge, de försvarar sig allt mer desperat, men de verkar hålla undan tills den där situationen upprepar sig djupt inne på stopptid. Det är bollar som studsar och far, och till slut är den någonstans i närheten av mållinjen, men de får undan när spelet fortsätter tills det blir en avslutning någon minut senare och allt kallas tillbaka, och när det finns ingen klocka men det finns VAR, och ja, den bollen var tydligen också så långt inne. Och det är klart att det känns ju lite sisådär att det är den typen av domarbedömningar som blir kontentan av allt. Men det är ju samtidigt också så att följden av de där besluten är ju en sån jävla eufori och en sån jävla bottendjup besvikelse och en fortsatt sportslig dramatik. För någonstans uppe i nordvästra Saudi har Cristiano Ronaldo slagit in en straff, och det innebär att Al Nassr fortfarande är med och skuggar Al-Ittihad. De liksom traditionella genomklapparna Al-Ittihad som nu börjar darra. Samtidigt känner Al-Hilal att ja, vi har visat vart skåpet ska stå. Imperiet, vilka egentligen seriemästarna, fortfarande huvudstadsklubben från Riyadh. Och när de får det där målet så springer ju målskytten, brassen Michael, ut i hörnflaggan, och det är Ronaldo liksom hoppet, och det är liksom grejer som regnar in mot honom från borta sektionen. Och sen kommer slutsignalen och hela liksom hemmaläktaren gungar ju. Det är ju liksom inget konstgjort i den stämningen. Och då är det ju kvinnor och barn och alla är med och de sjunger sina sånger om att ta era grejer tillbaks med er till Jedda. Som vi har fått översätta vår goda kompis Faisal. Och då känns det som att det är någonting mer än bara liksom ett skådespel för stadsbyggnad. Det är liksom 2 klubbar, 2 städer, 2 världssyner. De har olika dialekter, de har liksom, de heter olika saker, deras stammar kommer från olika bakgrunder, de äter olika saker, de lever olika liv. Nu krockar fotbollen på det där sättet som vi gillar. Så svårt, tvetydigt. Tvehågset, naturligtvis fortfarande djupt, djupt problematiskt, men någonstans ändå kul i stunden. Och ja, det är väl den moderna fotbollen, det är väl den saudiska fotbollen, både nu och framöver vi står med. Tror att, ja, men precis som du säger, man är så uppe i det här. Och man, när man sitter där på läktaren som kvinna, och man vet att för 5 år sedan så var det inga kvinnor här. För 5 år sedan var det inga liksom, småflickor, det var inga mammor. Då är det svårt att inte bli glad för den utvecklingen, samtidigt som det inte går att slå ifrån tanken att det är så märkligt att man känner en glädje inför det, för att det är ju som du säger, allt är ju tvetydigt hela tiden. Ja, det finns jättemycket som är positivt med den saudiska samhällsutvecklingen, men det är ju också som vi har pratat om tidigare en samhällsutveckling utan ifrågasättanden. Nu ska vi hit, och det är ingen diskussion, och ifall det är någon som tycker annorlunda, då är det fan inte särskilt kul att försöka vara någon form av saudisk oppositionsperson. Och det är klart att den diskussionen kommer ju inte försvinna, den är viktigare än någonting annat. Men jag känner ju så väl igen den här känslan, nu förvisso svagare och mer utspädd, men det är liksom samma grej som det var på den saudiska VM-premiären mot Argentina. Då hade också liksom statsstyret gått igenom en period när de hade avrättat personer med meningsmotståndare. Och det borde ju vara top of mind. Men så besegrar landslaget Argentina i den största VM-skrällen någonsin. Och på plats på arenan, då sveper ju det bort allting. Och det är ju därför fotbollen är så effektiv som varumärkestvätt. Liksom häller du in pengar på ett sätt som innebär att någonting i stil med det här blir produkten, ja, då har du rätt goda förutsättningar att kunna manipulera den för egna syften, för då är kraften stark. Det är ganska bra att en lång flygresa hem, för det är mycket som ska smältas. Ja, riktigt önskar vi inte hem heller. Nej. Vi har en dag kvar imorgon, då ska vi prata ännu mer om just de här dimensionerna, liksom vart är allt på väg, vad är tanken bakom det, vad är kostnaden, vad är priset för allting. Men har vi nu rest
hela vägen över de stora haven och de sandiga öknarna och de höga bergen. Vi måste också kunna unna oss och känna att fan, det var kul att uppleva det där. Det här var den saudiska klassikern. Och det ska också sägas att som stat är ju Saudi i mina ögon långt mer problematisk än vad till exempel Qatar är. Alltså fotbollsnation har de ju just en historia och en stamtavla. De har rätt att ha den här typen av möte och kalla det för klassiker. Det är en klassiker. Den har funnits i väldigt många årtionden, långt före det här stadsbyggnadsprojektet. Al Ittihad, ja, det var en klubb grundad innan de hittade olja, innan det fanns något Saudiarabien. Så fotbollen har anor här. Det ska vi inte heller bara försöka spola bort och låtsas som att det inte finns. Och ramsor, det fanns det? Ramsor, det fanns det. Och jag önskar ju så mycket att jag kan arabiska. Edda någonting, jedda någonting, ta era grejer och hem till jedda. Jag ville ju inte att Al Ittihad skulle vinna, men vad fan. Nu blev det så här. Framåt vidare, ut i natten. Ska jag berätta en sjuk grej som jag fick reda på? Verkligen. Som vår vän berättade. Faisal, vår grubbe. Faisal, exakt. Peters kompis som fixade biljetterna. Jo, det här regnet som de varnade för, som vi pratade om i början på klippet. Som det liksom kom sms-skräckmeddelanden om. Exakt. Framkallat av Saudi själva. Pratar om, vad menar du? De skickar alltså upp flygplan som sänder ut någon form av stötar. Jo, det är sant. De sänder ut stötar. Och sänder ut stötar. Stötar så att stötplanen så att molnen rör sig på ett sätt så att det börjar regna. Jo, för att det är för mycket dust, alltså för det är alldeles för sandigt i luften. Så sen regnade och så blev det rent. Men det är de 5 minuterna vi kände av. The manufactured rain? Yeah, it's tell true. About the rain. Cloud seeding. The cloud seeding. Very expensive. For real? Very expensive.